Det är vovven! Oj, nej, inte skrika. Ja, det är vovven! Tack, drar örat. Ja, Fint får man klappa. man får klappa fint bara. Så där får man klappa bara. Så, man får stryka. Ja. Ja. Hur känns det där då? Mjukt och fint. Ja, det är mjukt och fint. Här är Lill-Basse. Här. Din julklapp. Här. Albin. Är ni